Hallo, vent nu skal vi sjunga, nu ska vi sjunga. Åh nej. Ja, hej! This is what I love. You can't stop love. Och tänk så finns en gott och lalla län. Så what's wrong and what's right? Ali for the weekend. Ali for hard styles. Ali for hard styles, baby. Oh my god, jag tog det! MF4 kurs med fuck the system! I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rockstar. Baby, you should take it slow. Ready? Woo! Hallå, hallå! Du kan vara blunda skjutar. Jag vet, men du, jag vill göra lite... Nej, vad gör du? Nej! Och ja, hallå, stopp, du svarar. Ja, jag sitter och jag satt på mobilen. Streamen vill att jag ska kuka dig, så skulle du bara kunna säga vem? Vem? Min kuk. Åh, nej! Hallå, bara det. Hallå. Varför kör du inte facet ligger? Hallå! LOL! Vi öppnar en sån här. Jag börjar. Åh, ja, snälla, ja, bror! Nej! Lådan kostar 44! Vänta. Jag har den. Headshot. Äckelpickel! Är det isat? Vänster då. Död. King är du heller. Vad kolla streamen. Äger. Vad? Hur fan fick du en digel? Han köpte. What the fuck? Jag får typ inte göra sånt där egentligen alltså. Det där ska inte Samuel få kunna göra. Det var din pappa som spelade. Ja, det var ju det. Vad händer? Kom igen, vilken bror. Ett skott. Ja, ett skott. Oh, LOL! Ja, vi snabbt. Aj! Nej! Nej, jag sa det bäst! Ni vet att jag har tagit sönder ganska många headset under min tid och ja, den här gången skulle jag coinflippa en kniv och jag valde att ta ut aggressionen på mitt headset för 3500 kronor. NEJ! Jag tog sönder mitt headset! Oh my god, nej! Nej, fuck! Jävla GG. Jag har någonting då, grön. Ge mig din vapen någonting. Men ge mig en digel. Två pipa. Nej. Vem vet det där? Ja, det är bra boys. Fett. Jag rankar inte. Jo, jag rankar såhär nivå 5. Nu dog jag, så kul. Roligt! Vad roligt, Alexander! Vad roligt är det du, va? Hä? Shhh! Tyst då, ditt CP! Hä? Aj! Men kan du göra det? 65! Min bror, oh no, sista low, ah, ta den här, jag domnar kul alltså. Vi har behövt deep talk här, ut med kuken från rumpan och spring mitten, du är andfådd typ alltså. Och så pangar vi.
kör! Nej, nu går ni inte tillsammans här, era jävla bots. Era jävla bots. Nej, men du donerar med mammas jävla kort, kör här nu. Nej, du träffar min skärm, jag driver. Nej, vad fan, vilket äckelpäckel! Vilket jävla äckelpäckel! Alltså shit, alltså de har ju jättekul. Hassa! Ha! Planta. En är låg. Använd ditt nordus. Han är död. Flyg. Ses. Jag tror han är död. Säkert bär. Ja, nordus. Åh! Justin! I'm the one, yeah! Skapa skallgång! Jag visste svart, teama upp med dem, det är mina hela ligan till attack! Ja, på din back! Det här är Lutzes slag! Alltså, försöker trolla, alltså. Alltså... Mickan är ju för fan... Det är inte ens på headsetet. Nej. Vad fan, kladdigt är det! Oh my god, jag tog. Hur många tog du? Hur många? Jag tror jag tog 16 stycken tog jag, 16 stycken. Ja, han är pitt. Nej, men no. Pitt. Låt han inte stanna i navet. AAAAAAAH! Nej! Helt ärligt. Han är så jävla sjuk. Oj då. I don't wanna call it, now she's sad. Cause I'm getting money, fucking bitches, living fast.